eftersom vi har då löst de tidigare uppgifterna så blir den här C-uppgiften relativt enkel. Hur stor är summan av talen i rad 100? Ja, summan kommer då att vara 100. Och så sen upphöjer vi det till 3. Så summan av talen, raden upphöjt till 3. Så 100 upphöjt till 3. Och 100 upphöjt till 3, det är 100 gånger 100 gånger 100. Och då ser vi där, det blir 1 miljon. Så svar. Summan blir 1 miljon. Sådär.